Ja, en IT-kåpor som går ner till Arlanda Express. Den var ju så fin också. Ja, det har vi faktiskt. Ren och snygg och trevlig. Vad kör du? Vad är det här? Är det... Bottenplan, våning 0. En IT-kåp. Traction, eller? Traction, MR Traction. Det var så kär. När jag går ner till Arlanda Express från City-terminalen i huset där World Trade Center ligger. Jag tror den är väldigt ny den här, det är nog därför den är. Jättefin. Sänder ner den. Våning 1. Nu är det någon som ska använda hissen så. Jag bara ser hissen åka ner. Det nämner väl Traction, som den ser motvikt och motorn sitter där. That's it.